Hej, välkomna till SNES Nintendo Switch Online! I förhållande så körde jag och Tara lite Donkey Kong Country 2 då, Diddy's Conquest. Och ja, idag ska jag ensam då köra lite Mario's Super Picross, som är ett japanskt spel faktiskt, gjort av Nintendo då. Ja, Nintendo är japansk, no shit, men alltså, spelet är på japanska. Och ja, jag kan ju inte japanska, men... jag tror inte att det är så jätteviktigt med texten i det här spelet, utan det handlar väl mer om siffror. Och om jag inte har fel nu, så har väl Japan samma siffror som vi har här i Sverige. Så det borde ju inte vara något större problem så. Det verkar ändå som det var lite engelsk text ändå typ. Men nej, inte nu. Eller jo, level antar jag. Men jag vet inte vad det här är för någonting. Men vi testar väl, eller vi testar den här. Det kan nog vara någon tutorial eller någonting kanske. Det kan jag behöva. För det ska tydligen vara lite svårt. Oh. Ja, jo, precis. Ja, konnichiwa. Ja, okej, det där är inte värt det. Okej, vi kör level 1. Nej, vi kör level 1. Bro, please. Så, okej, så, vi kör level 1 direkt istället. Det känns som att det kan gå bättre då. Vad är det jag ska välja nu? Select a problem. Okej, vi kör väl A då antar jag. Det är väl den första kanske, jag vet inte. Vi ska se då. Ja, alltså, jag vet inte. Ja, det blir nog bra. Men som ni ser då så är det lite siffror och så är det lite rutor. Och ja, nu fick vi nog ett litet tips då. Vi har en halvtimme på oss nu. Det borde väl räcka. Men det som det här betyder då, det är att nu är det ju en etta här uppe. Det är en etta, vad händer om vi gör så? Ja, då kan vi stryka den. Okej. Ja, men det betyder i alla fall det att det ska vara en ruta här som är öppen. Och här borta är en femma. Då betyder det att alla ska vara öppna. Så om vi bara tar och hamrar bort alla de här då så. För ja, det betyder att om det är en femma där, då betyder det att ja, alla de här ska vara öppna. Och om det är en etta här betyder det att en av de här ska vara öppna. Och då är det ju den som redan är öppen antar jag. Så ja, här betyder det att det ska vara, jag tror det är att det ska vara en, ja, en och sen en till liksom. Men det verkar som att de har redan hjälpt oss lite här på vägen. Det kan väl, det kan nog vara bra liksom. Men 3 och 1, då antar jag att det är så. Så ska man kunna typ göra, ja precis, så ska man kunna göra ett kryss med B då. Så den ska vi inte ta bort, för nu är det ju 1, 2, 3 och sen 1. Det make ju sense. Sen har vi 1 och sen har vi så då. Och så 1, 2, 3. Stabilt. Och nu då, nu ska vi se här. Nu måste det vara, här ska det vara två som är öppna på rad. Då antar jag att det är de två. Och då ska de här vara skyddade i så fall, tror jag. För det måste vara två här också, på den här uppe. Då ska vi se en och en nu då. Alltså, det måste väl vara den då. Ja, jag tror jag klarar det. Ja, jag klarar det. Det var inte så himla svårt. Jag antar att det är en sjua kanske. Eller vad ska det vara för något? Jag vet inte. Vi gjorde någonting i alla fall. Åh, oh, vänta. Är det här pusselbitar som vi gör nu? Eller är det ett japanskt tecken? Det är nog ett japanskt tecken förresten. Men jag antar att man ska lista ut alla tecknen. Ja, precis. Nu har vi en där, ja. Vad är det för tid? Ja, det är så snabbt vi klarar det. Jaha. Ja, då kör vi väl B då. Så, ja, det är ett pusselspel liksom. Det är inte så mycket action eller så, men det är ändå lite kul kan jag väl tycka. Nu vet jag inte vad det här innebär. Om vi väljer den. Ja, ah, det är hur mycket den hjälper oss. Okej. Okay. Ja, jo, men det är väl bra att veta. Men okej. Okay. Mm-hmm. Då ska vi se. Har vi de mer som är fem? Nej, det har vi inte. Men vi har en som ska vara tre. Och då måste det antingen vara de här. Alltså antingen så här. Eller ja, vad blir det? Så där typ. Så. Men det vet jag inte. Oh, wow, wow. Vänta, vad händer nu? Nu tappar jag hur mycket tid som helst. Oh, jag visste inte att det funkar så. Vänta, vi spolar tillbaka lite till. Det verkar som att om man gör fel så tappar man tid. Vilket inte är så nice. Men okej. Okay. Vi ska se nu. Här ska, på dem ska det vara 1 och 2 på varandra än. På de här tre raderna. Och ja, alltså jag kan ju tycka att det här kan finnas, alltså det här går ju på flera olika sätt liksom. Så är det ju faktiskt. Men om vi testar att ta alltså vi tar väl, jo precis, här ska det vara en. Okej, men vi gör så här, vi gör så.
Och sen, aha, den var fel. Okej, nu är jag med. Men då måste, om den var fel, då måste ju de här vara så. Det kan inte vara på något annat sätt. Och då måste den vara så. Precis. Okej, så de ger en lite hjälp faktiskt. Och den måste vara en trea här ju på den här. Så då kör vi så. Då är det tre tomma. Här ska det vara en och två. Ja, så det här kan ju vara på flera olika sätt. Men jag tror att den måste väl ändå vara där, tror jag. För om vi skulle sätta den där, då skulle det vara två hål här. Och det ska bara vara ett hål, står det ju. Så den här raden kan vi egentligen göra så här med. Så, den är klar liksom. Den är klar. Och samma med denna egentligen. Är det någon mer rad som vi är klara med så? Inte riktigt, men så. Då är vi klara med den. Och sen har vi väl något liknande här. Va? Nej, den ska vi inte ta bort, men den kan vi ta bort. Ja, där klarar vi. Ja, det gäller att tänka till alltså, men jag måste ändå säga att hittills, alltså det är inte omöjligt än liksom. Jag vet inte om det kommer bli svårare kanske, men ja, hittills är det väl liksom ett kul pusselspel. Man får tänka till lite med siffror och så här, så det är lite roligt. Men vi kan ta ett tips den här gången för, är det random? Vi ska trycka A. Eller? Okej, 5. Jaha, den är inte jätterolig det här tipset. Ja. Okej, så man får välja två rader som man får tips på antar jag. Det är väl bra. Men okej, så vi ska ha 5 där, ja, det har vi. Ska vi ha 5 här också, ser jag. Så där någonting. Den är ju sån, den är rätt. Okej. Då antar jag nu att här får det bara vara en som är, ja, vi måste göra så då, för denna måste vara tom. Och det betyder ju att vi kan göra så där. Nu har vi 3 på denna. Men vad händer om man typ, vad är det här? Är det bara för att jag ska checka i den? Eller varför skulle jag göra det? Det vet jag inte. Ah, ja, det är väl för att göra någon notering antar jag. Men det här betyder väl att den måste checkas i. Oj, jaha. Ja, det var ju svårt. Det känns lite som att det är över innan man har liksom tänkt klart. Typ. Men ja, det är väl för att det är de första nivåerna antar jag. Det ska väl vara lite lätt. Vi kör utan tips denna gången. Jag borde köra med tips tycker jag. Oj, det här kan vara krångligt alltså. Men här ska det vara en och en. Det betyder väl att det måste vara så. Det går inte att sätta det på något annat sätt va? Om man skulle sätta, nej precis, det måste ju vara likadant här också. Så. Då vet vi det. Vi kan ju checka, nej. Vi kan checka de här, så där. Då ska vi se, här får det bara vara en. Okej. Och där får det vara 2 och 1. Jag skulle vilja säga att den måste väl vara sån. Och den måste inte alls vara sån förresten. Det skulle kunna vara... den får vi inte ha då. Den måste vara sån. Ja, det här är lite krångligt alltså. Men jag kan tänka mig att... Så där kan vi göra. För då är det ju 3 här på den här raden. Som vi ser där liksom, det är 3 stycken. Sen måste vi ha... Ja, det här är lite krångligt alltså, men den måste ju... Nej, den måste inte alls. Jo. Nej, den bör inte alls vara. Nu ska vi se här. Den får vi inte röra. Och den borde vi kunna ta bort så. Och den får vi inte röra då, betyder det. Det ska vara en i den här som är borta. Jag vet inte vilken än, men det får vi lära reda på snart. Nu ska vi se. 2 och 1. Okej, så en av de här ska bort. Kan det vara den då som ska bort, eller den? Ja, det är helt, alltså det är symmetriskt. Det spelar ingen roll. Vi tar den. Det var rätt. Okej, då ska ingen av de här bort, antar jag. Och det betyder ju att den ska bort. Och där är vi klara. Ja, alltså det, ja, man behöver lite tur för det här. För jag menar, nu var det symmetriskt. Det var ju bara att gissa liksom. Men jag antar att de ger en tillräckligt mycket med tid för att lyckas, antar jag. Så ja, det funkar väl ändå. Men frågan är vad som händer när man har klarat alla de här. Jag vet inte om man kommer hinna det, men... Det vore lite kul. Oh shit, okej, jag kommer absolut inte hinna här. Oj då, nu ska vi se, nu trycker vi. Och så trycker vi en gång till. Oj. Det här var ju lite svårare. Men jag antar att det här betyder väl att det måste vara... om det är liksom... Nej, det behöver väl inte betyda någonting egentligen. Alltså det här gröna strecket här, de här gröna strecken. Det behöver väl inte betyda så mycket egentligen. Men okej, alltså ja, det här är ju lite svårt skulle jag vilja säga. Men jag kan tänka mig att det här måste bort. För det ska vara 9 här liksom. Och det ska vara 10 här. Så den måste ju tas bort.
Sen kan jag ju tänka mig att här ska det vara 8, så du måste väl ta bort den också. Och då kan vi egentligen bara fortsätta ta bort här tills det blir 10. Är det allihopa då? Ja, det är precis så. Då ska vi se här. Okej, det får vara 8 här. Det ska vara 8 här också. Men det betyder väl att alla de här ska bort. Om inte jag har förstått det här fel. Så, precis. Då är de, då skonar vi dem. Är det någon mer vi ska skona här? Alltså, vi kan ju testa att ta bort den. Ja, vi måste ta bort den. Det ska vara 8 här ju. Okej. Men okej, så om det ska vara 8 här, då kan vi göra så. Precis. Och så kan vi skona den. Så. Då ska vi se. Om det ska vara 9 här, då ska vi ta bort 9 här. Oops, det ser. Vi ska ta bort 9 så här. Där någonting. Och så kryssar varann. Okej, men det här är inte omöjligt ändå faktiskt. Det här kan gå typ. Det här är inte alls omöjligt. Men okej, så... vänta lite nu. Nej. Den kan vi fortfarande ta bort. Den kan vi ta bort. Nej, det kan vi inte alls. Aj. Den får vi inte ta bort. Okej, men hur ska det bli 8 här då? Måste vi ta bort den då, eller? Aha. Och då kan vi ju ta bort den. Och så kan vi bara fortsätta ner så här. Many good. Då är den kryssad. Ja, okej. Så, okej. Här ska det vara 7. Och den är ju borta. Så vi gör så här då. 5, 6, 7. Och då är den kvar. Nu ska det vara 3 här också. De här två kan ju... Ja, vi måste ta bort. Så, nu är det 3. Okej, då kryssar vi de här. Så. Då ska vi se här nu. 2 ska det vara på denna raden. Det är ju lite svårt att veta det än så länge. Och samma där egentligen. Här ska det vara 2 och sen 1. Jag har 1 här borta. Då ska den vara... Ja, någon av de här ska vi ta bort sen också då. I princip samma sak här också egentligen. Så. Men... Okej, 2 och så 2 till och så 2 till. Men vänta lite nu, det här går väl bara att göra på ett sätt tror jag. Eller nej, det gör det inte alls, men vi kan testa den, det funkar det. Testar vi den också? Aj, det var fel. Ja, men då måste den tas bort. Och sen måste ju den här och... What? Oh, det är bara 2 här, oh. Jag tror att det skulle vara... Jag tror det stod 3-2 här, men det gjorde det inte. Ja, men då ska ju de vara kryssade. Ja, då ska vi se. Om vi kollar lite på de här raderna. Den är ju klar egentligen, va? Jo, men det är den ju. Den har ju 2-2. Då ska vi bara kryssa de här, antar jag. Och då gör vi likadant här. Ja. Sådär någonting. Och så egentligen likadant här, ja. Då ska vi se. Nu behöver vi närma oss här 4. Och sen 2. Då måste vi... Det måste ju vara de här vi tar bort då. Så. Ja, nu är vi klara. Ja, nice. Det är lite svårt, men... Ja, det är inte så att de tänker att det här ska ta 30 minuter, det har jag ju fattat nu. Utan de tänker väl att man gör väl lite misstag och så drar de bort lite tid liksom. Men nice ändå liksom, det är ett bra system skulle jag vilja säga hittills. Men jag kommer vilja ha tips på de här, för jag känner att det är inte så himla lätt det här faktiskt. men nu fick vi lite hjälp här i alla fall. Då ska vi se här. Här ska det vara en 4 står det ju. Det kan ju betyda 2 olika saker, eller det kan betyda väldigt mycket saker faktiskt, så vi struntar det just nu. Men, okej. Okay. Alltså, det känns lite som att man kan inte göra så jättemycket, men om vi tänker så här, om det ska vara en 7 här, då måste vi ta bort lite åt det här hållet. Kanske något sånt. 4, och så kanske vi kan ta bort en till. Nej, det kunde vi inte. Då vet vi att vi ska ta bort sådär mycket. Perfekt. Då ska de här vara kryssade. 8 ska det vara här. Mm. Alltså det känns lite som att man får bara testa nu typ. Men okej, vi testar lite åt det här hållet. Så någonting. Nu har vi ju 7 här, om vi testar en till. Det funkar. Ja. Nu blir det läskigt här. Om vi tar denna nu då, alltså antingen är det ju rätt eller så är det fel. Men det var fel. Ja, då vet vi det. Så. Då har vi 22 minuter. Mm, inte jättemycket, men eller, det är väl ganska mycket antar jag. Okej, så vi har gjort det nu. Då ska vi... men vänta lite där. Betyder väl att om det är en 4 och en 3, då måste väl här vara minst 3 här. Samma här egentligen. Det måste vara minst 3. Här måste vara minst 2. 2, ja. Här måste det vara 6. Så. Kan vi ta bort de här? Vänta lite nu. Om det ska vara minst... Ja, precis. Här måste det vara 5, så. Då kan vi ta bort de här. De är kvar så. Då ska vi se om vi har 2.
Okej, det här kan betyda flera olika saker nu, men okej, vi avvaktar med det lite. Men vänta lite nu. Whoops, yikes. Det var inte bra, ja. Så där har vi 4 där i alla fall. Okej. Om det här ska bli 5, då måste vi egentligen... Ja, det kan ju vara den. Alltså, det beror på lite här. Det här beror på lite. Okej, vi gör så här. Yes, det var rätt. Oh, det gäller lite tur. Det ska man ha. Men okej, den här måste ju vara checkad, antar jag. Nu vet jag inte vilka de här som ska bort, men vi struntar det just nu i alla fall. Nu ska vi se. Här måste vi ta bort den, tror jag. Mm. Sen måste den vara checkad. Sen vet jag inte vilken av dem som ska bort, men det får vi väl reda på. Okej, 3 och 4 här. Okej, den måste bort, så. Sen ska det... Alltså, det här är lite svårt, alltså. Det är lite svårt. Den är ju... Där är det 2, precis. Det kan inte bli 4 här, så det måste vara 2 där. Sen har vi väl... Det här är svårt, alltså. Det är riktigt svårt. Det känns lite som att man måste ju chansa bara, typ. Vilket inte är jätteroligt. Men vi chansar, så, det var rätt. Bam! Då ska de vara checkade, så. Och det innebär ju att... här... Ja, vi gör väl så, precis. Då har vi 4 där, och då har vi 3. Ja, men då så. Då är den raden klar. Den raden är klar. Då ska vi ha 3 här. Mm, det kan vi inte riktigt avgöra än. Jo, det kan vi visst. Den här raden är också klar. Den är ju 100%. Mm. Då måste ju det bli så och så där. Nice. Då ska vi se. Nu har vi 4 här borta. Då måste vi ha 3 här. Men det vet vi inte riktigt än så. Samma här egentligen. Fast, nej, här vet vi. Så ska det vara där. Och sen här ska det vara 2 och sen 4. Så. Nu är det väl egentligen bara chansa, va? Skulle jag ju tro. Fast nej, den här raden är ju klar. Så. Då måste det vara dem. Sådär. Nice. Ja. Ja, det gäller att tänka till alltså. Men ja, det börjar väl bli dags att avsluta här nu. Men kul spel. Kul spel måste jag ändå säga. Man får tänka till lite grann liksom. Så det, det är roligt. Men ja, då är vi klart i alla fall A till F. Det är ju rätt bra, antar jag. Vi kan ju create en suspend point om jag skulle vilja fortsätta någon gång här, jag vet inte. Men ja, tack så mycket för att du kollade i alla fall då på Super... Nej, vad heter det? Det hette någonting, det hette Mario Super Picross, just det. Man kan ju tro att det heter Super Mario Picross, men nej. Mario Super Picross. Så ja, kul i alla fall. Men i nästa avsnitt så kommer det bli lite... ja, ett spel som heter The Peacekeepers. Precis. Ja. Det blir intressant. Jag har ingen aning om vad det är, men det kanske är roligt. Jag vet inte, det verkar vara 4-player simultaneous action står det där, så det är ju lite coolt. Men ja. Tack så mycket för att ni kollat då i alla fall. Om ni gillade videon så rate en like. Så ses vi nästa avsnitt då, så ja, hej då!